Drömmer du någon gång mardrömmar om krig? Ja, det händer. När jag läst eller sett någonting. Då tänker jag på, då drömmer jag om krig. Har du haft någon dröm som du riktigt kommer ihåg då? Som är hemsk? Nej. Men jag hade en fin dröm att jag var med i en förhandling där man kom överens om nedrustning. Och det var alltså ett väldigt jubel utanför bland människorna. Det kommer jag ihåg. Och det minns jag mer än mardrömmarna. Vad kan vi göra för att det inte ska bli krig? Jo, det krävs kunskaper som man kan tala om hur meningslöst och hemskt ett krig är. Men det behövs också att man, det behövs hjärta, känslor. Att man vill leva i fred med sina medmänniskor. Och det måste man så att säga lära sig, att man är aldrig ensam. Man kan bara inte bara hävda sig med styrka, utan man måste leva tillsammans med människorna. Och det tredje man kan göra, det är att i vardagen verka för fred. Och det gör man genom att undvika våld, helt enkelt. Det gör man genom att prata om behovet av att hålla ihop och vara solidariska med varandra. Och det gör man då genom att verka då för olika nedrustningar och fredliga lösningar. Det jag vill säga att det att arbeta för fred behöver inte vara något så väldigt komplicerat. Utan det är någonting som man kan göra varje dag i sin vardag. Tror du att vi kan försvara oss ifall det blir krig när det finns sådana konstiga vapen? Ja, vi kan mot ett så kallat konventionellt krig kan vi försvara oss. Men i ett atomkrig kan vi inte försvara oss. Men det kan ingen. Blir det ett atomkrig så kommer ingen att klara sig. Du som bestämmer så mycket i Sverige och världen, kan inte du göra så att det inte blir krig? Dels så bestämmer jag inte särskilt mycket, men jag ägnar väldigt stor del av mitt tid och kraft att försöka vara med alla de andra människor i världen som arbetar mot kriget. Och där kan man vara en bland många, men det tycker jag är det viktigaste uppgiften politiskt just nu. Om du fick önska en julklapp, vad skulle du önska då? Att man i Genève, där du visst har varit, va? Plötsligt så kommer dit och åker ner en dag innan julafton och säger att nu tar vi upp förhandlingen och så bestämmer vi oss att det blir inga nya medeldistans raketer i Västeuropa, och vi ryssar, vi skrotar stora delar av SS-20 och sen åker vi hem och firar jul. Det vore en bra julklapp.